Hello gamers! Subnautica Hardcore innebär att om jag dör en enda gång så kommer min värld och all progress att försvinna och serien tar slut. I dagens avsnitt så utmanar vi en Reaper Leviathan och vi tar och testar lyckan i The Void. Glöm inte att gilla, prenumerera och slå på notiser för att inte missa nya avsnitt. Kommer jag att dö eller kommer jag att klara Subnautica Hardcore? Welcome back to Subnautica Hardcore. Gamers. Vi fortsätter där vi höll på sist. Och där vi höll på med sist var att vi skulle bygga en nuclear reactor så att vi gör klart Tower of Power ordentligt. Det är där vi ska göra nu. Vi ska göra en nuclear reactor så att vi kan få power till Tower of Power. Och vi hittade faktiskt fragments då till nuclear reactor. Och vi har den... Här. Vi behöver plastdel inget advanced wiring kit. Och just det. Vi måste ha litium. That is the issue. Så det är det första vi ska göra idag. Vi ska åka och mina en freaking litium. För vi hade bara en litium. Så vi ska åka och mina en sån här big boy litium boy. Med våran prawn suit. Och jag är ganska säker på att det finns såna big boy litium boy. Så vi åker dit först och främst dem. Let's go. Hello Petrik. Hello Sasman. Kolla på den här big lithium boy. Så då minar vi det och så får vi tillräckligt med lithium sen. You know? Thank you. All right, så vi har lite lithium. Lite lithium. I våran pronsuit nu. Så då kan vi gå så här. Ow. Upp och hoppa. Och så kollar vi i storage. Och så kan vi se att vi har tillräckligt med lithium. We don't need anymore. All right, vart ska vi ha nuclear reactorn då? Vi kan låta, bara för att ha minnet kvar så kan vi ha bioreactorn kvar här nere. Så kan vi gå upp, bong. Nuclear reactorn, vänta, vilken våning är vi på? So this is on top of this. Ska vi ha nuclear reactorn liksom nästan högst upp? Ett steg ner härifrån. Här sätter vi nuclear reactor jäveln. Where are you? Där. Nuclear reactor! Då om den sprängs så sprängs bara den övre delen av Tower of Power. Det är lugnt. Oh. Power! 3000! 3000 power! Nu har vi verkligen Tower of Power. Då är frågan, vi har två stycken kvar. Två stycken jönsägg kvar, alltså cuttlefish-ägg som vi ska få tag i. Ett av dem är Lost River. Och ett av dem är på ett ställe där det är väldigt mycket Reaper Leviathans. Jag vet, jag tror den Lost River är säkrare att gå till än den som faktiskt är där alla Reaper Leviathans är. Så jag tror vi tar den ordningen. Lost River, sen Reaper Leviathans. Yes. Och jag tror att vi ska ta... Inte, vänta. Vi har... Nu måste jag tänka här. How do we get there? Jag tror vi ska ta vägen till Lost River... Från där ön är här. Den ön. Under där finns det väl en väg till Lost River, yes? Ah! Bollar! Jag ser dem. De är alltid längre borta vad jag tänker att de är. Vilket jobbigt problem. Men wait, har inte jag, by the way, en waypoint till den basen? Så jag inte behöver irra omkring... The Gazi habitat. Where is this one? Hello? Aha! Found it. I am smart. I am using stuff for my advantage. Nu kan det ju komma till att bli en del crab squids här. Som är läskiga och farliga. But I don't care. Eller rädd. Vänta, tänker jag rätt nu? Jo, här. Och sen runt, va? Runt om. Till höger? Where the fuck am I? Eller runt om till vänster? Basen är där. Kanske it's further down. Ja, oh, är det runt om här kanske? Det är runt om inom någonstans. Aha, maybe down here. Yes, it's down here. Men jag vet inte om jag kan komma ner här med Cyclopsen. Vi får gå runt, tror jag. Här kanske. I go like this.
Om jag går down. Där kanske. Här inom. Vem? Ja, visst är det som att det fanns freaking Ghost Leviathans här. Varför ingen som säger något? Hallå? Jag bara, vad är det som låter? Hello? Jesus. Oh, here is that place. I know of this place. Wow. This is... Oh, crab squids! No! Uh-oh. No. Du, jag är silent running. Du kan inte se mig, crab squid, because jag är tyst. Tyst och tysk. Jag är tyst och tysk. This is a scary looking type. Oh, hello? I do believe this is the place. I'm smart. Oh, shit, jag fastnat. Hello? This is the place. Okay. Stop. Engine powering down. Stop bomb. Varför? Är du där? Okay. Så vi behöver någon form av platta här. Vi har en orange och en lila. Så vi tar med båda, för jag vet inte vilken vi ska ha. Och sen så gör vi så här. Do the YOLO. Det var orange! Go! Oh, is it still water over here? I didn't think... I thought this was gonna be no water. So what do we have here? We have some interesting alien bone specimen case. And an alien bone. Holy shit, I never thought I would see an alien boner. Vad har vi här då? Fauna reproductive data. Oh, lite såna här är bra att ha. Jag saknar faktiskt såna. En alien research equipment. Och ser ni vad som är på bordet, eller? La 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 la! Cuttlefish egg. Very nice. Also known as Jöns egg. Very good. We did it, gamers. Nu har vi bara ett enda jönsägg kvar att hitta. Det sista ägget. Jag är ganska säker på vart det är också. Och it's dangerous. Jag vet inte vad det bästa course of action är när man ska ta det sista ägget. För det sista ägget är vid ett ställe som heter Dunes. Det är ett väldigt öppet, platt område. Och sen så är det som en liten krater. Och mitt i kratern, där är ett cuttlefish ägg. Jag vet inte om det är bäst att åka med Cyclopsen så nära som möjligt. Eller att försöka gå dit med prawnsuiten. Eller bara simma. I don't know. Det finns ju plus, alltså positiva och negativa aspekter med allting. Tar du prawnsuiten, tar du cyclopsen så är du säkrast med att du kan ta mest skada innan du dör. Prawnsuiten, samma sak fast lite mindre skada innan du dör. Men om du simmar, då är det inte lika lätt för dem att upptäcka att du är där. You're more stealthy. Vi har 1, 2, 3, 4. Och nu kommer vi med det femte. Like so. Så egentligen har vi nu 5 stycken cuttlefish ägg. Men eftersom att vi hittade ett av de här cuttlefish äggen i en time capsule. Så finns det ett sjätte ägg att hitta. Så we can get 6 jöns. I våran hardcore värld. And that is crazy bananas. Is it down here? This is it, gamers. For the final destination. Where are the Leviathans? Jag har inte hört den enda än. Is it here? This could be it. Det är oroväckande tyst. Där har vi en Leviathan. There's the Reaper.
Is it here? I think this is it. Men jag kan ha fel. All right. Easy does it. All right. Hoppa ut. Stäng av motorn. There is the Reaper. Okej, vi får en chans till det här. Now where is the egg? Is it here? I see it! Grab it! Go! I got the egg! All right, let's get the hell out of here. Where the hell is my start engine? I can't see it! Där. Vad fan kommer bäng till 300 km i timmen? All right. Back up. We have a Reaper over there. Now back up, back up, back up, back up, back up, back up. Don't get stuck, just back up, back up. All right, Reapern simmar in i sanden. Vi backar, vi backar. Reaper simmar in i sanden. Vi backar, vi backar. Och Reaper simmar in i sanden. Vi backar, vi backar. Reaper simmar in i sanden. Vi backar och vi drar härifrån. Okej. Då tar vi det sista jönsägget. Som vi kan få i våran värld. Eller ja, vi kan ju teoretiskt sett få fler om vi hittar mer time capsules. Där det är någon som har lagt i jönsägg. Men där kan vi ju omöjligtvis veta. So this is the last one that we'll add for now. Nu måste vi bara låta dem växa upp som sagt. I don't know how long this takes. But we'll let them do it. Håller den där på att kläckas eller det känns som att den försöker ta sig ut? Yes. It did. Vilken timing. Så nu har vi 1, 2, 3, 4, 5. Och den sjätte ska kläckas. All right. Så i och med att hela denna serien har varit på livestream så har ju Bumby haft en Wall of Fame men ifrån Twitch-chatten. Så jag tänker ta med det här så att alla kan se hur hela Hall of Fame blev i slutändan. Ska vi gå igenom Wall of Fame här nu så får vi se. Gamers. Så vi börjar från vänster. Vi har Lucas the Boy. Vi har Reezy. Vi har Pandis 08. Vi har IQ-Sami, Vilke, Spotstar 72, Domino's Hamburger XD, Alexandra Velander, Sweelife 03, Elias, Legomorsan, Elin, Sixten Cloud, Official Boyne, Emma Place, Agangelica 90, Jonte B02, Johan W87, Good, undersök, Hej, Madde 212, X-Ray Man 98, Tester GoldenEye, XX, Sepke, Sasman 081, Falenis där uppe, Martin Boom, The Greatest of Them All, Badanka, The Chili Cheese, Torpa, Hult Place, Tricky Boy 69, Devil, Minecraft av någon anledning 123, Kuwait 68, Nucke, Ghostbusters, Wolf Gamerstar, Elin Kawaii, Emil Palm, Crispy's Cloud, Starnia, Newsy, Amro, Marionette, Bebben, Ludelus, Wistaria, Owl Queen, 100, Matthews Matte, Smasher One Was Taken, Halo Angel, Vanilli 85, Bengtiboy 21, Felicia Flisan 11, Dodo, Ankan 175, Elever, Legobrick 12-11 och sist och absolut minst på Hall of Shame, Wall of Shame, det här är Wall of Fame och här har vi Wall of Shame. Jag vet inte varför den här hade fått tillbaka sin färg, men där, Timmy, du, där. Timmy är Wall of Shame. Nice. Och där har vi Wall of Fame och Wall of Shame. Vilken lycka. Kolla vad fint det blev. Och det fick ni för att ni var här och kollade. Nu har vi faktiskt bara en enda sak kvar att göra i Subnautica Hardcore. Det är att försöka döda en Reaper Leviathan. Hur gör vi det på bästa sätt? Hur dödar vi en Reaper Leviathan på bästa sätt? Är det Stasis Rifle kniv? Eller ska vi hoppa på den med våran prawn suit? Och köra drill arm? Bring, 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 bring. I don't know. Hej då. Häng inte med mig till Reaper Leviathan. It's not a good place for you to be. You gotta be safe. Ni är sex stycken jöns i Jönssonligan i Subnautica Hardcore. Det har aldrig hänt tidigare, i alla fall inte med mig. Så so stay safe, I will miss you. Okej, okay. Nu då. Gå ut. Let's do it. I'm dead. Hör du? I missed. Hör du?
Hur ska jag kunna träffa? Kom då! Hörru, Reaper! Vad fan, jag kan inte ha en stalker här också. Hörru! Jag kommer wasta alla... Vad fan? Reaper! Vad fan ska du någonstans? But what the fuck? I did the shooting! Why did you not? Hello? Oh! Kill it! Killing it! Does this do damage? I don't even know. I don't even know if this does any damage. Come on! Vad fan tar du med mig? Am I doing damage to it while doing this? I don't even know. Killing! Jag hänger med! Jag rider på Ripple Leviathan! Killing it! Killing it! Die! Den är på väg mot Tower of Power! No! You don't touch Tower of Power! Tower of Power touches you! Where are you taking me? Oh, hello, Bengt! I don't know where we're going! Okej, kom igen nu. Vart ska jag slå då? Här eller? Kill it! Kill it! Kill it! Kill it! I'm gonna kill it! Okej, någon som tycker att jag ska skanna den. I will do that. Wait. Vi ska skanna dig. I don't have any... Okej. Skanna den. I'm scanning it. I'm scanning the Reaper Leviathan. You are gonna die. I scan you first. I do one of these again. Oh! Det var lite lagom nära kanske. Vänta, en till. Vad fan? Kniven. I'm trying to hit. Kill it! Oh, it's dead! I killed the Reaper Leviathan! Yes! Yes! Easy! Easy! Let's go! Jag dödade Reaper Leviathan i Subnautica Hardcore. Och den är i Safe Shallows nu. It's amazing. It's amazing. Jag har möjligheten här för en gångs skull att i hardcore i ett spel välja att jag själv får välja hur det ska sluta. Inte liksom dö av något random. Vi hade kunnat fortsätta med den här serien hur länge som helst tills vi dör. Och så skulle vi kanske dö av att vi glömmer att andas en gång. Och man bara, oj, vad antiklimaktiskt slut det blir. Vi vill inte ha det. Vi vill ha ett bra slut. Ett slut som vi själva får välja. Det här känns som att det kan vara slutet på världen innan the ecological dead zone. This looks a bit voidy. Så. Säg att sista hej då nu. Till Subnautica i Hardcore. This is it. This is how we die. Goodbye world. Jag tror vi är i dead zone nu. It's very dark. I'm very scared. Kom hit då, Ghost Leviathans. See if I care. Jag har redan klarat som något i hardcore. Jag har hittat alla Jöns ägg. Okej? Okay? Jag dödade eran Reaper Leviathan. I'm done. I am the Subnautica God. I am the best at Subnautica. No one is better than me at this game. I beat it. In hardcore. And there's nothing you can do about it. There's nothing you can do about it. Ni är till och med för rädda för att komma fram, hörni. Ni vågar inte ens ta er an. The God Gamer Subnautica Player. Oh, hello? Wow! Okay, here we go. Now we... Let's go, gamers! Kom och ta mig då. Jag tänker inte göra det till... Alltså, du måste ju attackera, fattar du? All right. This is it, gamers. All right, vi har en Ghost Leviathan. Ska det inte vara fler, eller? And ghost. Oh. Ooh. Oh.
Ah, shit! This isn't good. Is this we die? I think we can be dead now. This is how we're gonna die. It's fine! Everything is fine! Var är dina två kompisar då? Okej, okay, jag måste åka med. Där! Var är du? Okej, okay, this is death time now. Vart är du vägen nu då? Där har vi dig. This is how we die. It's been a pleasure, gamers. It's been a fun ride. Men nu dör vi med Cyclopsen. That's it. Där har vi Subnautica Hardcore. Det är över. Vilken resa det har varit, va? Men det där var alltså Subnautica Hardcore. Vi gjorde allt. Vi klarade Subnautica Hardcore. Vi hittade alla jönsägg plus ett extra i Hardcore. Vi dödade en Reaper Leviathan i Hardcore. Vi byggde den längsta, största Tower of Power vi någonsin har gjort i Subnautica i Hardcore. Vi gjorde Wall of Fame, den största Wall of Fame vi någonsin har gjort i Hardcore. Vi hittade Markipooler i Hardcore. Och vi tog oss till Void och utmanade Adult Ghost Leviathans i Hardcore. Vi bestämde själva över vårt öde i Subnautica Hardcore. All right, alla ni som kollar på YouTube, tack för att ni har kollat på den här serien Subnautica Hardcore. Om ni gillar Subnautica Hardcore så får ni jättegärna skriva om ni skulle vilja se Subnautica Below Zero i Hardcore. För då kanske vi gör det efter den här serien. Då vill jag att ni ska gilla den här videon, kommentera vad ni har tyckt om den här serien och att ni vill se Subnautica Below Zero i Hardcore. Så kanske vi gör det. Troligtvis kommer vi göra det om ni vill det. Men annars kan ni som sagt prenumerera, gilla, slå på notiser och allt sånt där. Och så kan ni klicka här för att se allt som har med Subnautica att göra. Alla avsnitt av Subnautica jag någonsin har gjort, vare sig det är Below Zero eller Subnautica. Just click it. Och vill du se någonting helt annat så kan du klicka här. Tack så mycket gamers. See you next time. Bye bye.